Så precis som vi har räknelagar för skalärprodukt så kommer vi också få räknelagar för vektorprodukt. Jag tänkte nu göra en kort video där vi bara tittar på vilka räknelagar som gäller för vektorprodukt och något kort exempel. För den första räknelagen som vi har det är om vi kastar om ordningen på två vektorer i en vektorprodukt. Så om jag istället för u kryss v multiplicerar v kryss u. Och då visar det sig att vi kommer få något som kallas för en antikommutativ lag. Det blir lika med minus u kryss v. Så det är det första räknelagen. Sen har vi ett antal räknelagar som, där vi har motsvarande också för skalärprodukt. Om jag skulle ta en vektor u och multiplicera den med att ta lambda och sen ta kryssprodukten. Alternativt om jag istället multiplicerar den andra vektorn v med lambda. Ja, då kommer resultatet bli att jag multiplicerar hela vektorprodukten med det här talet lambda. Så det här gäller för alla reella lambda. Och sen har vi ett antal så kallade distributiva lagar också som gäller för vektorprodukt. Så om jag har en summa av två vektorer, u och u' och jag tar vektorprodukten, så kan jag först ta vektorprodukten mellan u och v och sen addera vektorprodukten mellan u' och v. Och den här gäller också på andra hållet, så om jag har u och så vektorprodukt mellan summa i den andra högra uppsättningen här, v och v'. Då får jag det som en vektorprodukt, u kryss v plus u kryss v'. Och de här räknelagarna kan vi då visa utifrån definitionen. Jag tänkte göra ett par av dem troliga i alla fall utifrån definitionen och den geometriska tolkning vi har av vektorprodukt. Så låt oss titta på den här första räknelagen. Den antikommutativa lagen. Om vi kastar om ordningen i multiplikationen så får vi också byta tecken. Och det här kan vi ganska lätt se från den geometriska tolkningen av vektorprodukt. Så om vi har två vektorer u och v och vi bestämmer vektorprodukten, så har vi sett att den geometriska tolkningen av den, det blir precis en vektor som är vinkelrät mot både u och v, som mot planet som u och v ligger i. Så här har vi u kryss v. Och där längden av den här u kryss v, den kommer att bli precis längden u multiplicerat längden v och så gånger sinus för vinkeln mellan u och v. Så den har vi där. Om vi istället multiplicerar v kryss u så vill jag att längden v kryss u enligt tidigare ska vara längden v, längden u och så vinkeln mellan de här. Och vinkeln kommer ju inte ändras. Längderna kommer inte ändras, så vi säger att längden av v kryss u kommer vara lika med längden u kryss v. Så den kommer vara lika lång som tidigare. Den ska ju fortfarande vara vinkelrätt mot både v och u. Det är en annan egenskap. Så den kommer ligga på den här linjen och vara lika lång. Och nu påstår jag att den kommer peka i omvänd riktning, så vi kommer få v kryss u här. Och det har att göra med det vi pratade om orientering tidigare. Vi har sett att om vi multiplicerar u och v i den ordningen så kommer u, v, u kryss v att bli positivt orienterade. Så de kommer peka som i figuren, u, v och så u kryss v upp från planet. Men om jag istället tar och multiplicerar v och u så kommer istället v, u, v kryss u i den ordningen och bli positivt orienterade. Och då påstår jag att då kommer v kryss u, då måste den peka neråt. För sett från spetsen från den här så kommer den första vektorn v överföras på u mot oss, sett från detta hållet. Så låt oss ta ett räkneexempel där vi använder räknelagarna för vektorprodukt kombinerat med dem för skalärprodukt. Så vi tänker att vi har tre stycken vektorer i rummet i R3, u, v, w. Och jag bildar en skalärprodukt kombinerat med vektorprodukt som ser ut på följer, som följer. Vi har skalärprodukten mellan u och u plus 2 gånger v. Vektorprodukt med en tredje vektor w. Och jag vill förenkla det här uttrycket. Nu ser vi här att innerst så har vi själva vektorprodukten. Så vi börjar inifrån. Låt mig skriva upp allting igen. Så vi har skalärprodukten. Och här har vi vektorprodukten.
Och jag börjar inifrån med vektorprodukten. Vi såg att vi hade en distributiv lag, så har jag en summa här i den ena uttrycket, så kan jag skriva den här som U kryss W plus 2V kryss W. Så jag kan dela upp den på det här viset. Och sen har vi ytterligare räknelagar som gäller för vektorprodukt. Om jag multiplicerar som här den ena vektorn med ett tal, ja, då kan jag flytta ut talet utanför. Så den här kan jag skriva på följande vis. Jag ändrar inte på det andra. Men här kan jag flytta ut tvåan utanför och så får jag gånger W kryss W. Och sen använder jag räknelagar för skalärprodukt. Vi har också en distributiv lag för skalärprodukt. Så har jag en summa av två vektorer här inne, så kan jag ta skalärprodukten skalärt U kryss W. Och sen kan jag ta plus U skalärt 2V kryss W. Och vad det gäller konstanter så kan jag flytta ut dem också i skalärprodukt. Så den tvåan kan flytta ut utanför. Så jag får alltså U skalärt U kryss W. Och jag får plus 2 gånger. Och så har jag skalärprodukten U skalärt V kryss W. Och nu är jag nästan färdig här. Men jag kan faktiskt göra en förenkling till. Observera att en grundläggande egenskap för en vektorprodukt, det är ju att den blir vinkelrätt, det vill säga ortogonal, mot båda faktorerna som är med. Så U kryss W kommer att vara vinkelrätt mot både U och W. Och om jag sedan tar skalärprodukten mellan U och den här vektorn som är vinkelrätt mot U, skalärprodukten på två ortogonala vektorer är 0. Så av den anledningen så blir den här lika med 0. Så den är lika med 0. Så det enda jag har kvar är 2 U skalärt V kryss W. Och sen kan jag inte förenkla mer här. Jag känner inte till vad U, V och W är för någonting. Hade jag haft några värden på U, V och W så hade jag kunnat räkna ut den här. Men här så får jag helt enkelt stanna här borta. Så då har jag förenklat så långt som möjligt.